Ja. Jag tänkte spela en låt som heter Öppet hus. Jag hade öppet hus för alla mina vänner. Men jag satt bara där, för det var ingen som kom. Och jag som dukat med chips och med boll och med massor med ballonger, men glömt att bry mig om mina kompisar i ett par år. Men vad gör väl det? Mig, vad gör väl det? Mig, jag hade tänkt alltså på, men jag har inte haft tid liksom. Så jag börjar väl tänka tillbaks på tiden som var, innan man skaffade tjej och fick två små barn. Ja, då har livet det lätt, men det visste jag inte då. Jag kan inte påstå att jag längtar tillbaka ändå. Så vad gör väl det? Mig, vad gör väl det? Jag mötte en kompis på gatan häromdagen. Han sa, du kan väl komma med hem till mig på en öl och sen går vi ner på stan. Och jag svarar att jag har inte tid, måste hem. Men sen ångrar mig så, äh vad fan, det är klart jag kommer ikväll. Och där var alla gamla vänner, ja hela vårt gäng. De frågar var jag varit och jag svarade att jag kommer igen, kommer igen, kommer igen. Igen, kommer igen, kommer igen. Det är öppet hus för alla våra vänner, med ungarna hos far och fardagen var långt, långt bort. Vi hade dukat med chips och med boll och massor med ballonger. Där satt vi allihopa och tyckte att livet var gott. Ja, där satt vi allihopa och tyckte att livet var gott. Ja, där satt vi allihopa och tyckte att livet var gott.